Jag spelar data ibland. Även tv-spel. Lyssnar på lite musik, kopplar av. Tittar på filmer. Lär du någonting? Nej. Jo, man hittar på lite idéer här när man spelar, men det mesta sitter i hjärnan redan. Du har det inom dig på något vis? Ja, och det utvecklas hela tiden. På planen eller i soffan här? Både och. Så bra ut, Niklas Gudmundsson, och det är 1-0! Zlatan Ibrahimovic var det. Det är konster som de här som har gjort Zlatan Ibrahimovic till Malmöpublikens stora gunstling. 194 centimeter Zlatan är en av våra största fotbollsunderhållare. Jag har alltid gått ut med bollen och lite extra efter träningen och det har varit på fint. Och det. Jag har styrkan, teknik, kan förbättra mitt huvudspel. Men ja, det är oftast jag ser mig som teknisk. Någon svaghet? Defensivt. Han är redan väldigt bra, men jag tror att han kan bli ännu bättre för han har förutsättningar att bli i princip hur bra som helst. Fast Zlatan har också fått ett rykte som stöddig och arrogant. Förra lördagen drog han på sig säsongens sjunde varning genom att slita av sig tröjan efter sitt mål mot Åtvidaberg. Och därför var han avstängd för tredje gången när Malmö gick till Allsvenskan i söndags. Nej, jag tycker inte det är så jättefarligt. Han har varit avstängd några gånger. Han har tagit lite dumma varningar för att han drog av sig tröjan och sånt. Det är väl ingenting att bråka om, tycker jag. Killen är 19 år eller vad nu är, så att det är klart att han är lite oemogen, men han kommer nog lära sig att han tjänar mer på att vara tyst och spela sitt eget spel. Ja, men det är mitt första år ju, så jag lär mig mycket under året. Så ja, jag har varit lite ur balans i vissa matcher, men jag lär mig hela tiden. Jag har lite tuff attityd, men det är den bättre. Ska jag bli ödmjuk. Vad är din målsättning med Malmö nästa år? Det är att vinna SM-guld. Realistiskt? Mm, faktiskt. Vad måste ni göra då? Nej, vi måste förstärka laget helt klart ju, i och med det allsvenskan. I tionde matchminuten. Zlatan blir säkerligen en attraktion i allsvenskan, även som framspelare. Fast den stora drömmen naturligtvis finns någon annanstans. Det är inte helt klart. I anfallet blev Ronaldo. Ronaldo är lite gammal. Jag är inte så gammal. Han är bara, vad är han? 3 år äldre än mig, 4. Men jag kommer ikapp.